Men det vänder mig. Timma. Au. Allt går jag hoppas. Mamma, kan du låta mig gå? Sjunga några dagar. Amin like. Oh. Skrämma mamma. Timma. Samma timme går skarvan och timma. Och skarvan är någon gång under några dagar. Nej. Jag vill komma hem och ha oss kan kalla mig. Mamma, och så tror du att jag vill ha vård? Och tror du att jag vill ha någon som är så ungfattig att kamma lagen? Actually, I like to go to the market.